Hur stor färna har du fått, Mats? Så. 100 grammare? 150? Ja, ungefär kanske. 200 kanske. Så, och jag fick förra helgen. Ja. Nej, för 2 helger sedan är det. Vad står den? 1,2. Ja, och det är min klart största. Ja. I Sverige i alla fall. Men nu ska vi försöka slå nytt rekord då. Ja. PB, dubbel-PB här. Dubbel-PB. Det är dagens mål. Och vi börjar på den platsen där jag fiskade för 2 veckor sedan. Sen har vi varit och kollat lite andra områden också som ser coola ut. Men som var lite besvärliga att gå till. Så vi orkar inte det. Vi är det. lite lata. Ja. Men du har redan kastat ut. Ja. Så du har fiskat, du har alltså 15 minuters längre fisketid än vad jag har. Du har ändå inte fått något. Och detta var ändå ditt bästa ställe. Ja. Men du har inget mäsk, det har jag. Nej, men jag ska blanda lite mäsk. Ja, vi ser hur det går. Ja. Vi har tagit samma plats som jag hade senast. Denna gång är mäsket Sensas Barbeau. Inte för att det finns barb i detta vatten, men jag hade ett par påsar sånt liggande och jag vill minnas att det luktade lite ostigt. Så jag tänkte, det kunde ju passa bra till färna. Upptacklingen visar jag i slutet av videon. Sen minns jag ju från förra gången att nappen kom ganska omgående. Så denna gång låter jag en kamera vara igång i alla fall. Oj. Japp. Det här bästa stället givetvis. Det ser ju schysst ut. Va? Det ser ju schysst ut. Ja, det är ingen jätte, men det är en fisk. Jag på det här va? Nej, jag tror jag klarar det själv. Vet jag har varit med förr. Vet jag har fiskat bärna en gång innan. Precis, du är en gammal färna-expert. De stånkar lite i strömmen här. Och så fick du bästa platsen givetvis. Mårten tog ju Nerströms bästa platsen. Om ni nu gillar mina fiskevideos hade jag blivit glad om ni trycker tummen upp och prenumererar på kanalen. Tack! Det var ju synd inte du fick denna, Mats, för det hade ju varit PB. Det hade varit PB, ja. 9 hekto prick. Det där, ja. Jag tog det en kvart, 10 minuter. Det var inte jättelång tid i alla fall. Detta är andra gången jag fiskar efter färna så här på våren. Och det är andra gången det hugger ganska snart efter att jag har börjat. Så det kan ju vara något att tänka på när man letar nya platser. Att hugger det inte inom en timme så kanske det är bättre att byta plats än att vänta på att det kommer dit någon färna. Det gäller väl att få färnorna nu innan barben kommer in. Ja. Tycker ni det ser märkligt ut när jag kastar så är det för att det hänger ut en massa grenar ovanför mig som gör att jag måste hålla koll på spöet i bakkast. Det är nästan lika exakt som om jag hade klipsat. Efter en seg vinter med väldigt långt mellan fiskepassen så är det en njutning att vara ute och känna på våren. Nej, där var det igen. Ja, hur ska jag veta det? Ja, det knycker, men det kan lika bra vara en braxenpanka. Nej, det är väl en färna. Var på majsen. Ja. Samma fisk. Bara en fisk på den här hålan här.
Den var mindre. Nej, 760 gram är lite för långt ifrån för att det ska vara samma. Nu har jag fått 2 färnor på ganska kort tid och ganska snart därefter så får Mats på en färna. Det är inte helt enkelt att avgöra fiskens storlek i strömmen eftersom vattnet trycker på. Den är ju dagens största. Det var en nytt PB på gång. Det borde du ju definitivt vara om du bara fått sådana yngel innan. Oj, oj, oj. 11,20. 11,20. Är det nytt PB? Det är nytt PB, ja. Fantastiskt bra ju. Mm. Limrande. Väldigt. Nu ska vi köra hem. Vi släpper den här. Det blir fångan den där. Och stickflöte. Är vi nöjda? Ja. Sen dröjer det inte länge innan Mats har ytterligare en färna på. Ännu större. Den är ju klart större ju. Eller hur? Vi får väl väga den. Det får vi göra. Är du lite nervös nu eller? Nej, jag har ju ställt in mig på att du är den enda som kommer att slå PB idag. Ja. 1060. 1060! Upptakterna kändes Så tjockare ut tyckte jag. Jag håller upp den lite högre. Där. Kolla vad fint. Sen är det dags att ta ett par foton för att förhoppningsvis kunna göra en arttröja och ett klistermärke av ännu en art. haglar du upp. Armar på fan. Jag är så glad han blev. Ja, Nästan PB. nästan. När jag fiskade färnor här för ett par veckor sedan så fick jag känslan av att det var ett visst antal färnor i området. Och när jag hade fångat dem så kom det inte dit nya fiskar. Vi har nu fångat 2 färnor var och efter det slutar det nappa. Så nu förstärks den teorin. Men vi fiskar väl på cirka 1 timme till utan att något händer. Men sen beslutar vi oss för att byta ställe. Ja, vad har vi nu fått för oss, Mats? Ja. Att Nu vill vi flytta. vi tror fisken är slut här. Ja, det är något nytt ställe. Det blev 4 färnor här på denna platsen nu. Och förra gången jag var här så fick jag 3 och tappa 1. Så det kanske bara bor ett begränsat antal färnor i ett område. Så vi packar in prylarna i bilen och kör drygt 1 kilometer till ett ställe som vi kollade på tidigare i förmiddags. Vi fick en tanke om att fisken tog slut där på förra området. Det bara var ett visst antal för det nappar inte sista 3 kvarten kan man säga. Så nu har vi letat upp ett nytt ställe med bakvatten. Men jättemycket grenar som hänger ut. Så vi får se om det går att kasta över. Alltså få linan över strömmen så inte det sveps iväg med strömmen. Men det är bara att testa.
Och jag fixar detta utan att sätta mig i alkottarna här. Oj, oj, oj. Nästan som man aldrig har gjort annat. Kan ta tiden och se hur lång tid det tar ju. Innan det är 2:30 börjar vi. Återigen nappade ganska snabbt efter att vi har börjat fiska på den nya platsen. Först hos Mats utanför busken och sen hos mig på andra sidan. Oj, här är det en napp. Japp. Det är ingen gigant, men det är fisk. Det är perfekt. Här kan man sitta och drilla. Så riktigt pensionärs. Nej, det gäller att få ner spötoppen under grenarna nämligen. Ja, dagens minsta. Men färna. Jag frontar den här så den ser stor ut. Sen dröjer det inte många minuter innan nästa färna kliver på. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, jävlar. Lite märkligt. Ja. Nej, riktigt coola fiskar. Den ska inte vara någon problem. Du vet, man börjar bli rutinerad nu. Dagens minsta. Det var dagens minsta. Ja, inte nog. Det var dagens minsta. Så som jag har fiskat här så har jag en 12-krok. 4 härriggade majskorn på det. Och så har jag feedern liksom under majskornen så att förhoppningsvis hänger de upp lite i luften här, eller i luften i vattnet. Men det verkar det vara samma visa som på förra stället. Efter några fiskar sen dör det ut. Så vår teori just nu det är att där står ett visst antal fiskar och sen när de har nappat så har man tömt platsen. Nej, men det skulle lite längre nerströms där. Jag ska pröva med brödbit igen. Jag har inte kört på ett tag. Och inte alls på detta stället. Brödbit. Tyvärr blev det inget nytt PB för mig denna gång. Men Mats satte ju nytt PB för sin del i alla fall. Men jag kommer att jaga vidare och förhoppningsvis kommer jag över 1,5 kilo nästa gång jag testar. Och i väntan på att jag ska lägga upp nästa film så kanske ni vill titta på hur jag metar sutare. Eller varför inte denna där jag jagar PB på abborre.